vad vill du? Ja, bra. Han är hennes pappa, Daniela. Det kanske inte är så jävla farligt. Vida är inte dum, hon kommer fatta. Det handlar inte om henne. Det handlar om oss. Det var din plan! Jag hade förlorat allting. Jag hade förlorat Vida, jag hade blivit dömd. Jag hade inte haft någonting om inte du hade plockat in honom då, för 10 år sedan. Men jag ville få bort honom på riktigt. Jag är ingen mördare, Daniela. Asså, det är du inte? Nej, det är jag inte. Ni dödar ju folk hela tiden. Ja, okej. Ibland blir vi tvungna att göra det för att försvara allt det här. Ja, för att skydda sådana som mig. Så att jag kan leva mitt liv. Och gå till mitt jobb. Och gå på stan. Så du har en uppgift. Du ska skydda mig. Och henne. Så ta bort.